Ölands vildmarksväg. Ja, verkligen. Walking in the middle of the fucking road, mate. Här har vi Långa Jan. Jag har faktiskt varit på Öland en gång tidigare. Också första resan vi gjorde med Plåtis var till Öland. Oj, nu har jag attackerat mot sval. Så det blir det är ju tekniskt sett inte vår första resa med jeepen. Eftersom vildmarksvägen var förra året. Men ändå, känns nice att åka tillbaka. Det är mysigt på Öland, även om det är lite dåligt nu. Vad fan händer med svalarna? De här gömdanserna. Vad sött. Vilket djurliv de har här ute på Långa Jan. En liten hare. Oj, gott. Dalarna. Ja. Jag vet inte vad det är för tamp, men lite blåsigt så det känns väldigt kallt. Det är säkert typ 18 grader eller någonting. Brr. Ja. Vi ska klura lite om vi ska stå här eller inte. Maybe not. Det är lite nackdel då när man inte kan vara inomhus. Ja. Vi drar vidare. Men annars bra, hade varit nice väder hade vi nog stannat. Ja. För det är ändå så här, husbilar och sånt, campingfordon är tillåtna. Och man kan swisha en frivillig slant för support typ. Och det är ändå lite havsutsikt där och liten hamn. But klockan är inte så mycket så vi fortsätter nog att köra runt lite och också för att fördriva tid eftersom vi inte kan sitta ute. So that is what we do. Magnolia Town was humming, smoke lay on the ground. Ett raststopp eller vad man säger. Vid Albrunna. Inte så tråkigt. Toaletter till och med. God morgon hörni. Tänkte ni att det var sista att vi parkerade där vi sågs senast? Det gjorde vi inte. Vi velade lite så åkte vi vidare. Hittade en som var lite nedsjunken men ingen vid. Men den var ojämn. Men så det slutade att vi parkerade här. Ute vid något naturreservat. Typ. Ja. Det höll på att blåsa stormen. Alltså vi fick sätta på såna här säkerhetsskenor på tältet. Crazy.
Men det ska fortsätta blåsa idag så vi tänkte köra trails. Så det får ni hänga med på. För morse vaknade vi av vind och bä och någon ko tror jag. Det är som inte stänger. Det var lite roligt. Ja, vad kan de värda sen nästa vecka? Just det, massa spelningar och grejer. Det är dyrt! What? Bitcoin-galleri. Men Kan man gå in där och få lite info och fakta? det måste vi kolla till. Ja, Kör jag in då eller? ja jag tänker det. Det var oväntat. Några funderingar. Är de svenskar? Och är det liksom guidad tur eller går man runt och kollar? Ja, det Många frågor. Vi går in och kollar. har ingen aning om. Daglig uppdatering. Glipa, kika. Oj. Vad gör du? Vad random alltså. Roligt att gå runt och kolla. Hans barn kanske blivit försummade. Man måste inte bry sig om sånt här skit. Eller skräp eller vad så. Skräp. Åh gud roligt. Jag hyfsad herrgård de har. Tjusigt. Ja, vi kör vidare. Ja, dags för lite lunch. Kör den ja. Sallad. Så kan vi upp på tallrikarna direkt va? Ja, håller här. Ja, de bara hackas upp. Vad är sån här? Svensk sommar. Vi var till och med, det såg inte ni, men vi var till och med nära att ta in på en camping. För att vi ville åt deras bastu. Men de tog 400 spänn för bara 470 för att bara parkera och sova i... För en vanlig tältplats. Ja, för en tältplats. Och sen kostade det bastun för 3 timmar 600 spänn. Jag vet inte vad sa du? Kostade 600 spänn? Ja. Nej, var väl att den var större antar jag. Och så man fick ju plats ett bra gäng i den antar jag. De flesta campar väl 2-2, höll jag på att säga. Ja. Ja. Ja, det hade ju, om det inte hade blåst. Ja. För det hade inte varit så jävla nice med markisen antar jag. Nej. För att han tål ju vind, men... Ja, men man är inte. Sitter hellre i bilen.
Ja. Ska vi se om vi kan hitta en bastu som är billigare någon annanstans. Eller bara åka runt. Det vill vi se. Regn. Kommer solsken. Sant. Ja, de nästkommande dagarna ska det bli kanonväder också. Så vi bara härda ut. Så söta, de bara ligger där och chillar. De kan inte ha så jävla kul här, eller? Nej, det är något. Vi kör in i regnområdet. Som att vi inte har haft tillräckligt med regn. Det här var ju fin med podcast. Ja, jävligt fint. Nu var det lite skoj igen faktiskt. Vad skönt. Ett tag kändes det faktiskt måste lämna. One more ride. Jaha, det är någon jävla... Detta är det fräckaste på ön hittills. Det är en fin väg. Denna vägen. Färdig. Det också var en gammal borg som har pajat. En gammal mur. Ja. Mjauren. Galet. Så mycket plats det är. Man kan Är det här regnmjauren? Man kan ju bygga ett hus med alla de plattorna. Man kan bygga ett helt samhälle med de här platta stenarna. Jävla flammigt. Massiva. Hoppa ut och kolla in på stenbumlingarna. Här har ju någon byggt lite. Har varit hyfsat rastlös någon gång i tiden. Vad sjukt. Galet. Flugor typ.
Jävlar vad flummigt. Det ser konstigt ut. Det ser jävla konstigt ut. Ja. Det måste jag säga. Det är svårbeskrivet. Men det ser... Obehagligt. Det är rätt ord. Ja. Det ser jävla konstigt. Händer liksom. Varför folk, alltså, vem har gjort det här? Sinnessjukt det. Jag kan inte komma på någon annan alien som har gjort det. Det har väl skett givetvis. Eller det är väl som där borta sådana. Raukar. Ringrauk. Ja. Men att det är en massa sådana. Sen är det väl folk som har gått och byggt det givetvis då. Ja, det måste det ju vara. Skapat en grej. Det ser lite coolt ut men. Det ser helt sinnessjukt ut. Det är så många men det tar inte slut. Vad i helvete liksom. What's going on? Stod en skylt som varnade för lösgående tjurar. Spännande. Och det är inte mig jag pratar om. Jag är ganska glad. Och du är inte lösgående. Han är en koppel. Worms. Damn. Det är lite respekt ändå för sådana här rackare. Ja. Hej. Kul. Känns som i typ Afrika på djursavann-safari. Där är rötten. Så jag följer kusten hela vägen. Från vart det nu var. Strax över Borgehåll. Det är jag som gick med en hund där. Undrar hur det är. Var du ute och gick bland tjurarna? Ja, jag gick där. Man kommer ju komma till honom. Fy. Han är sjuk. Nästan stopp. 4-rums raukar. Jag tror de är skitsmå. Tror du? Vi får se. Gör det snabbt då. Jag tror det är någon parkeringsvakt här eller? Jag tänker inte betala för parkeringen. Inte, man ska bara ner och vandra. Det är sjukt. Ja, han kanske bor i huset jämte och bara plockar oss. Ja. Direkt. Ja, det här är bara för er. Woho! Det är klockan då. Tryck. Nu har vi slått camp för natten. Oj. Där är en jag tror vi betalar 120 spänn. Vi Byxkroka, tror jag. Bara helt random utspridda platser man kan stå. Så blir ändå typ i naturen fast ändå lite mer okej att sätta ut markis. För det har regnat precis vansinnigt mycket. Så väldigt skönt att ha markisen ute och ändå kunna vara ute. Guld värt. Vinden har avtagit lite så förhoppningsvis sover vi gitt i natt. Men nu ska vi bara grilla korv, dricka några bärs och ta fredag. Så vi ses imorgon. Tjo! Ska jag hälla upp kaffe till dig? Jag kommer ner.
Vi försökte lära oss göra overnight oatmeal. Ja, havregryn och vatten och så ska det liksom puffa till så det blir som en gröt. Men den blir så jävla klibbig. Eller så blir den jättevattnig. Ja, men det är Inte väl... riktigt. Nej, varför man inte får till det. Vi har bara gjort 2 stycken i hela våra liv. Så. My God. Vill du ha med? Ja, kanske lite. Ja. Men nu tog vi vaniljyoghurt till också. Det blev jävligt gott. Och kanel. Salt. Var det gött? Ja, Nice. enkel frulle. Ja, eller hur? Ja, just det sa jag. Kanske inte den står över natten i kylen. Också sjukt nice med sol igen. Svårt att få upp det där längst ner. Vad gott. Så länge man doserar den rätt. Men jag tyckte det gjorde inte så mycket när man hade yoghurt på nu. Lite bär och någonting. Solpanel. 160 watt. Berättar hur nöjd han är. Och det är helt ny med. Så 160 watt är den på och vi får in 130. Det är väldigt bra. Hur lång tid sa du när kylen ändå är på? Att det skulle ta 1,5. När kylen är på så skulle det ta 2 timmar nu om det är lika starkt. Och då är batteriet på 60%. Okay. Så få upp 40% då. Ta 2 timmar. Det är helt sjukt som sagt. Hur liten den batterigrejen är egentligen och hittills har det inte varit några problem. Nej. Nej, verkligen inte. Det räcker att man kör lite varje dag. Nu ska vi fundera på vad vi ska göra idag. Om vi ska bara fortsätta kusten upp tror jag. Och jag tror jag vill bada. Typ stanna utanför Böda kanske. Väl. Så jag ska nog ta med mig. Jag kan hålla på dem härifrån. Touchdown Bödahamn. Här har vi också stått parkade med gamla Bettan en gång i tiden. Oj, jag ska sträcka på benen lite. Vi körde inte tillbaka, men i samma skogar och skogsvägar som vi körde igår, va? Var det? På väg upp. Körde lite i skogen. Det är nice. Ja. Passa på att fylla lite vatten. Gött. Ja, vi hade ju tänkt att bada, men det blev lite blåsigt. Det är varmt ändå. Veliga som få. Vanlig ordning. Nöjda med våran 5 liters dunk i alla fall. Vi hamnade på en camping faktiskt. Vi var uppe i Böda och hittade typ inga ställen att bada förutom Bödahamn. Och så blåste det lite och så körde vi och så bara, vad fan, vi ville ju se Borgholm. Så nu har vi tagit en camping utanför Borgholm. För Köping någonting kanske. Fick ändå bra plats. Så nu ska vi gå ner och bada.
och sen ta oss in till Borgholm. Nice. Det är klart. Det är klart. Så, check. Första droppet. Ja. I det bräckta havet. Ja, jävlar vad gött. Det var varmt. Men det måste ju vara 20 plus. Ja, det. Oj. Vi hann gå typ 5 meter på campingen. Så kom en stockholmare tror jag, som vi köttat med innan. När vi kom. Bara, ska ni inte låna cyklar? Bara, jo, tack. Ja, okej, får vi tillbaka lite då. Inte alla resa, ja. Så jävla nice. Jäckigt. Veckans öl på det här stället är den här. Tydligen gjord för Hultsfred. Back in the days. Men man tar tillbaka den. Sjukt. Så det är en Hultsfredsbärs. 59 spänn. Och det var allt från Öland denna vecka. Tusen tack för att ni hängt med oss. Och har ni gillat videon, ge den gärna en tumme upp. Och varför inte hypa den? Så hjälper det våra algoritmer här på YouTube. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Så ses vi nästa vecka. Ciao!